Ni vet, att vara fullkomligt hjärndöd är tydligen viktigare än att prioritera Sverige och svenskarnas säkerhet. Hmm. Vem tror ni att jag pratar om? Jo, självklart Centerpartiet. Ännu en gång visar de hur de behandlar politiken i Sveriges riksdag som en komplett lekstuga och jag förstår varför de flesta börjar bli extremt trötta på Annie Lööf och varför deras opinionssiffror sjunker. Men ännu en gång så bekräftar de mina åsikter när de nu helt öppet röstar emot sin egen politik. Samnytt skriver att det hade upprepats vid flera tillfällen genom flera debattartiklar och liknande att Centerpartiet ville höja försvarsanslaget till 2 av BNP senast år 2025 och att Annie Lööf senast framfört kravet i en intervju med Realtid. Annie Lööf sa då och jag citerar i nästa vecka påbörjas förhandlingarna om det här som kallas 2 av BNP den långsiktiga målsättningen där vill vi nå 2% av BNP senast 2025. Och då skulle man ju faktiskt som väljare kunna tro att de på riktigt vill detta. Men gissa vad mina vänner? För i mitten av maj så lade Moderaterna, Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Liberalerna ett gemensamt förslag om just detta att höja försvarsanslagen till 2 av BNP till 2025 och då kanske alla tänker yes äntligen så kan Centerpartiet driva igenom lite vettig politik Tji fick vi, för vad gör Centerpartiet? Jo, de röstar emot detta förslag och kallar det oseriöst och låt mig citera. Det de föreslår nu är verkligen oseriöst säger Lars Thomsson suppliant för Centerpartiet i försvarsutskottet till statsradion. Han tillägger också att det är ogenomförbart. Alltså. Detta var Centerpartiets politik alldeles nyss, <laughs> bara någon vecka senare så är det plötsligt ogenomförbart och oseriöst. Hur går detta ihop? Om det är något som jag tycker är oseriöst så är det väl ändå Annie Lööf och hela hennes totala fiasko till Centerpartiet. För det är nämligen alldeles uppenbart här, ännu en gång, svart på vitt att för Centerpartiet så är det viktigare att sitta i knät på Socialdemokraterna snarare än att driva igenom förslag som gynnar Sverige och svenskarna. Och mina vänner, självklart ringde jag Centerpartiet för att försöka få lite svar på hur de tänkt här. Och så här lät det. Skulle jag kunna ställa lite frågor om det? Jag förstår, jag det ju så att vi är här i vi pratar med media och media är en del av men det blir inget för oss. Då. De pratar alltså enbart med media och väljer därför att lägga på <luren>, luren i mitt öra. Ja, som ni hör så fortsätter Centerpartiet att fly undan all form av kritisk granskning. Där snackar vi oseriöst.